Hej allihopa! Jag ska göra min tredje video just nu, jag vet inte riktigt varför. Men... om ni hör Lukas, eller om ni hör en som ropade tjena! Så var det Lukas, en av mina bästa vänner. Han heter Lukas Ahlgren på, Youtube. Ni får gärna komma och prenumerera på honom och likea. Och han har 20 prenumeranter och ni får verkligen gilla hur många videos ni vill på hans kanal. Och jag hoppas ni gillar mina videos också och att jag får mer prenumeranter. Tack för mig! Hejdå! Jag väntar lite på Lukas Färre. Okay, and this all was Bros. Stay awesome. Fucking PewDiePie number 4. Yeah!